16 delar av Benny Anderssons orkester. Vi har försökt att rationalisera lite grann. Kapellgästare Benny Andersson har blivit av med sitt körkort. Så vi kanske har läst lite in, så han har lite svårt att ta sig hit. Han är i Arboga ungefär nu på sin cykel. Men vi ska försöka sammanfatta ändå en hel symfoniorkester eller en orgel eller så. Jag har kanske 4-5 oktaver i min tuba här, och Janne han har ju toner som är så höga så att endast hundar kan höra dem. Ibland är han lyder under djurskyddslagen. Det här är en del av flöjtiska stratosfär. Ja, jag ska berätta mer om det här samman som alltså heter Toppen. Janne Bengtsson, han är toppen. Ooh, yeah!
upp en token dumbjörnse. En token dumt tror jag får. Hej, sen vill grina. Elak, ond och dum. Fast lite får man flina, får jag ta. Said customs like you, I could have.